Då glider vi här på Södermalm och vi är på Kärrhovsgatan på Södermalm och vi ska hitta den här schyssta affären och den ligger ju här alltså. Här ligger den och de verkar ha smält på och blivit jättestora. För det var en liten butik förut. Och vad heter du? Shora. Shora. Målar du graffiti eller? Nej. Jag kanske ska hälsa sådär. Hej Shora. Du målar inte graffiti? Nej, jag är vanlig konstnär. Du är vanlig konstnär? Eller vanlig. Jag jobbar med konst på annat sätt. Okej. Okay. All right, vad häftigt. Du får gärna visa oss runt och liksom... Ja, vad ska vi börja här? Om vi börjar gärna hörnet. Ja. Har vi konventionella färger, alltså lite så här akrylfärger. Och så ju mer hitåt vi kommer vi till liksom Montanas egna akrylfärger. Akryl, vad använder man det på, akrylfärgerna? På allt möjligt. Det här på tavlor med det? Ja, precis. Det här, är man inte ute med betongväggar och sånt där? Inte riktigt, alltså du kan. För de som inte vet så vi får en liten grundkurs i lite målning och konst här. Alla kan inte kunna... Men det här är ett jätteanvändbart medium som är lätt att jobba med. Går att göra precis vad som helst. Du kan gå ut och liksom finlira på dina fina graffitimålningar också om du känner för det. Mm. Men vi testar, vi provar på. Det är liksom... Man gillar ju att skapa liksom. Skapandes form är ju schysst. Det här är ju klassiska pennor. När vi var små och, nu ska vi inte säga det, klottrade. Nej, vet du. Då köpte man bara en sån här smal och sen fyller man på den med färg. Det finns det där systemet fortfarande? Ja, absolut. Det finns. Det. Säljer ni sånt? Ja, visst. Okej. Okay. Det är en massa andra färger också. Nu ser jag att du gör jättefina färger för ett lag som jag hjälper. Ja, jag vet, det är så lite roligt, men jag gjorde faktiskt Venezuelas flagga där farsan kom ifrån. Medan du tänker på Djurgården. Yeah. Och det hör man alltid, jag är gnagare, så de bara, varför går du runt med Djurgårdsfärg? Jag bara, nej, det är farsans land liksom. Så det blir en sån grej. Men jag får väl börja så där lite snabbt, här är min skiss. Man drömmer om att åka till Karibien, så man får bomba ut snabbt sådär, throw up lite lätt sådär. Wow, kolla här måste vi gå in och filma här. Ser ni här, bara, här är fullt med, som man kallar i graffitispråk, kanner. Och gå in bara, glid mellan. Här finns det mycket sprayburkar som helst. Och det börjar lukta lite graffitiaktigt också här inne. Det är det man brukar säga, det är aerosolen som luktar liksom. Kolla här med färskap, hur den fyller i snabbt hela ytan. Ja, men det känns som såhär, barnsligt ur en vuxen mans ögon. Men det är för mycket yta här, känner jag. Skulle jag flytta ner hela... Det är havet. Det är havet. Det är blå havet. Okej. Okay. Havet ligger där. Havet ligger där. Jag tycker det är fint. Vad känner du då? Får du någon känsla när du ser den här tavlan? Semester. Semester. All right. All right. Så vi kan döpa min tavla till semester.